helga natt, o helga natt för världen, då gudamän fram till jorden steg ned. För att försona världens brott och synder, för oss han dödens smärta led. Och hoppets stråle går igenom världen, och ljuset skimrar. Marcus! Marcus! Ja, det är ju faktiskt jul. Ja, det är ju en julafton. Ja, Marcus jul. Du frälsning åt oss gav.